Hallå allihopa och välkomna tillbaka till ett nytt avsnitt av Little Samson. I förra avsnittet så började vi spelet och vi klarade vår första sån här trollkar av fyra. Och i detta avsnittet har vi gått ut vilse typ. Så då ska vi hitta tillbaka till vägen igen. Och det kan vi hoppas att vi hinner i detta avsnittet. Just det, här ska man vara draken. Draken är här. Jag är redan full på draken. Fan. Samson har inte full. Eller Lickel menar jag. Har inte full så. Ja men jag spelar in det här direkt efter. Typ. Nej, inte riktigt. Jag spelar in det här dagen efter. Men nu kommer jag nog spela in resten av den här spelen tror jag. För det här spelet är inte speciellt långt. Så då hoppas jag att jag kan spela in resten idag. Det är typ 5. Och sen eller vad det nu blir. Så jag byter till Lickel och så får han den. Det är ingen boss på den här banan så. Och nu är vi i vattenfall. Och det här som Revanche tog upp i sitt avsnitt. Det här ser exakt ut som DuckTales här i början typ. Så den här banan är väldigt lik DuckTales. Så ja. Den här banan har jag haft väldigt mycket problem med. Av någon jävla anledning. Den är inte svår eller någonting. Nu är det bara Golem som inte har fullt i liv. Alla andra har fullt. Snälla. Okej, jag klarar den delen i alla fall. Och här så åker vi i vattenfallet. Och de har verkligen tagit in detaljer här. För det syns att den laddar just. Landar just på plattformen här. Så det ser ju verkligen ut. Det ser ju verkligen bra ut på det sättet. Som jag tycker så. Så vi hoppar och dödar de här blommorna. Och hoppar vidare. En vacker. Då! Kom igen. En jävel. Kom igen. Hoppa, Samson. Byt till golem. Byt till draken. Det är ju draken det. Det är tråkigt. Så här är det chill nu. Vi har kommit jävligt långt. Jag tror vi snart är klara med den banan. Vänta. Jag tror det här. Ja, nu är vi fram vid slutet. Och det är en boss. Typ en sjöjungfru med som kan flyga. Det här är en rätt svår boss. Faktiskt. Jag brukar bara stå här. För den då kan den komma på min plattform. Den åker inte bara upp i hålen. Så. Ser du? Ja, men vad fan golem? Ja, nu når jag den inte. Ja, men vaff. Okej, jag träffar här in i alla fall. Så vi charger upp hans skott för då blir det jättekraftfullt. Okej, jag tror det här är chill. Okej, en till träff. Nu kommer hon där! Kom igen, skjut! Och då kommer den på mig. Åh, vi besegrar den! Så då klarar vi en till boss i spelet. Den är inte så överdrivet svår. Eller jag sa att det var inte så förut. Den där bossen är inte överdrivet svår. Så nu kommer vi till några skelett. Typ de här, det här är typ de lättaste fienderna i hela spelet. Så vi fick ett extra liv, hörde jag. Nu ska vi ha 5. Ja. Vi har en del extra liv. Fast om man får game over så kommer man ändå på samma bana så det kvittar. Egentligen. Man skulle egentligen, det är egentligen som har oändligt med liv. Nu har jag fullt på alla gubbar. I liv så nu behöver jag inte fylla på. Och det här ser ju exakt ut som Golems bana. Så då tar vi fram Golem för han är den som kan gå på de här. De andra tar skala. Så. Ja, oh, förlåt. Så golem, han går. Han är ju jättesnabb. Kom igen. Skjut då. Tack. Okej, jag dödar den här för den här kommer bara bli irriterande. Så. Kom igen. Så.
Så vi hoppar egentligen bara igenom den här banan. Vi tar det delstället också. Mouse. Så då kommer vi hit bort. Till typ ännu en... Och det här ser exakt ut som Mouse första bana. Fast den är svårare. Dock, den blir faktiskt lite lättare när man har alla karaktärer så. Så mycket svårare. Ah! Ja, jag fick en dryck med en Samson. Tyckte det låt så. Den här är irriterande. Okej, jag tar min dryck. Kom igen, tack! Så vi klättrar igenom den här skogsbanan och hoppar och gör massa akrobatiska saker. Fuck. Kom igen, akata. Oh shit! Det är egentligen inte det måste vara typ... Wines på de här eller någonting. Kom igen, jag borde snart vara klar med den här banan nu. Jag tror det här är slutet. Jupp! Så då, så klarar vi den här banan! Inte alls så jättesvår. Så nu åker vi upp igen. Och är det nu skogsbana? Det här, de gillar verkligen skogsbanor i det här spelet. Just det, om man dör med en annan karaktär förutom Lickel, då så tappar du den karaktären och inte kan använda den igen. Men om du dör med Lickel så... Lyckas den normala karaktären så då kan man igen använda honom igen. Jag tror det är nog bra om vi ska använda Dragon här. Det är nog en bra idé. Det där var klantigt så då fick jag tillbaka livet. Vi hoppar igenom den här banan helt enkelt. Det är inte så svårt. Det är bara de här vindarna så att vi inte tappar för mycket höjd. Jag tror bossen är borta nu. Ja, det är en boss på den här banan. Den var faktiskt längre än jag hade för mig. Kom igen då. Du kan bättre än så, Dragon. Jag trodde att den banan var mycket kortare än vad den är. Den banan tar evigheter att åka igenom. Jävlar vad lång denna banan var. Ja, nu är vi framme. Oh shit! Ja, nu är det dags för boss. Och det är en vattenboss. Hej, för det går vatten upp så här. Det är Loch Ness monster! Och när han öppnar munnen, då ska man skjuta honom. Den här bossen tycker jag kan vara jävligt svår. Fast... Fan, hur missar du? Det kan komma svans upp här också. Där ja. Kom igen, kom igen. Så då kommer han närmare, inte högre upp. Tack. Tryck, tryck! Åh, oh, det där var väldigt nära. Fy fan. Ja, vi har skadat en del liv på honom i alla fall. Men oss kom jag på. Du kan göra så. Kom igen då. Kom igen. Charge, skjut! Skjut! Nej, jag missade! Jag skulle hoppat lite. Oh, fuck. Ah, jävla svans. Kom igen. Upp med dig. Så ja, vi besegrar honom. Inte allt för jävla svårt. Vi klarade den här bossen. Så ja, jag ska bara ta fram den här lite snabbt, så jag kan se tiden. Så nu är vi på typ den vulkanbanan som är ute, fast det är egentligen inte... Ja just det fanns ingen block där. Och de här blocken blir osynliga. Det är block som blir osynliga typ och synliga och ja. Oh! Seriöst, jag klarar det här på första försöket.
Kom igjen, da. Jag tappar musen, jag tappar musen i denna banan. Hur ska jag klara denna banan nu? Seriöst? Oh, jag är snart tillbaka. Okej, jag klarar det. Och jag hade till musen för jag hade en dryck. Så han fick drycken av mig. Shit, okej. Okay. Jag ska ta honom att ta dragon här. Nu blir det... Oh! Nu blir det lite mer... stressigt. Kom igen. Shit. Kom igen. Den här banan är rätt lång, har jag för mig. Fuck! Jag tryckte ju! Åh, jag är snart tillbaka. Okej, nu är jag tillbaka och nu kan vi kanske klara den här delen. Snälla. Tack. Kom igen. Kom igen, kom igen. Vi är snart klara med banan nu. Hoppa. Hoppa. Man ser de där konstiga hålen så är det hål helt enkelt som vi kan stå på. Men så fienderna kan stå på någon anledning. Så, ja. Hur ser det? Ja, just det. Så, och då är det boss igen. Så, du. Och han är jättekonstig och han... Chilla! Okej. Så vi spammar... Man ska typ spamma honom helt enkelt. Och jag är så jävla klantig! Den här bossen är inte svår. Jag tror att jag tar golem. Han kan liksom... ta bra slag som skadar mycket. Och där klarar jag honom. Inte allt för svår boss ändå. Eller, jag vet inte vad jag sa förut, men det är inte en allt för svår boss. Så då är vi på en ny bana, lavabana. Och nu har vi draken tillbaka, så eftersom vi klarar en bana. Vilket är jättebra, för man behöver typ på honom på den här banan. Och jag såg inte de där spikarna. Så det var inte kul. En dryck. Jag tar den till Samson. Samson tar den. Istället för golem tar den. Jag ingen behöver den. Ja, golem går igenom allting. The king! Ja, nu tar vi mouse för den där är det snabbaste. Och sen nickel. Och här är det bra om man har dragon. Eller snart är det bra. Det var nära. Det var... Sluta röst. Sluta för helvete. Det var nära. Och vi tar golem. Så överlever vi. Och nu är vi ett slott. Ska vi göra denna? Vi gör denna i rätt avsnitt och så fortsätter... Åh nej. Det är den här banan. Och sen fortsätter vi på den normala vägen i nästa avsnitt. Så... Yes! Det är duktigt. Typ. Exakt. Så vi hoppar och hoppar och hoppar. Shit. Sluta! Jag tror jag typ tappar liv. Jag tar den där, för den behöver jag. På Samson. Och den här banan är så jävla slirig. Det här är en bland de svårare banorna i spelet. Men en bland de lite mer jobbigare bossarna. Jag tar nog Candy Lock. Det ser jag inte jag dör. Det tar jävligt långt att jag springer upp med musen alltså. Det tar egentligen lång tid att springa upp med vem som helst. Så vi klättrar runt. Vänta. Golem. Man ska ha två liv, va? Nej, det visste inte jag. Så vi klättrar här. Med musen. Och med musen kan man ta de här jättestället. Men för helvete. Tack.
Men hva faen? Jag har ingen dryck, jag borde nog inte använda den. Så vi... hallå? Din jävel, hallå! Seriös Golem, du kan inte komma upp! Då blir det lyckel. Sluta! Vad så slirigt! Seriöst! Sluta! Seriöst, okej, okay, jag går med en lyckel upp här. Det här blir alldeles... Jag blir så jävla trött på det här. Och så självklart så blir det jätteslirigt! Eller skit. Nej, jag gör så. Och sen så... Går upp med en lyckel. Skjuter han. Skjuter han. Okej, jag går upp. Men vad fan! Jag går för tanten. Åh, men så missar jag! Kom igen då, dö! Tack. Seriöst. Seriöst, de där tar 500 år att döda. Jag har liv, tack. Han behöver liv. Kom igen. Oh! Men fuck, seriöst! Det här är så jävla... Okej, okay, jag går upp. Tack. Som f... Amen! Seriöst, den här banan är så jävla irriterande och svår. Jag är framme vid bossen! Ja! Yes! Och det är en skelettgrej som rider på en skeletthäst. Skelettception. Så vi skjuter honom. Lite. Så han blir ledsen. Och sen skjuter vi hans minions. Skjuter honom igen. Lite. Är det seriöst bara Samson jag har mycket liv med? Oh my god, och så tappar jag typ allt. Jag hade fullt med Golem typ. Ja, nu har jag tappat mycket. Okej, okay. Så då dog han. Och nu blir han ett skelett. Dark Link. Men ramla då. What? Varför? Seriöst, hur skadar man honom? Så. Måste skjuta ner honom sådär fyra gånger. Hallå? What? What the fuck? Varför skadas han inte? Jaha. Jaha, man måste göra så att han får upp skölden. Seriöst? Seriöst, gör någonting! Oj, jag kommer ju dö. Jag har inte någon liv med någon. Jag besegrar honom. Åh, det där var alldeles för nära. Så då klarar vi den. Och nu är vi tillbaka på den vanliga vägen igen. Så i nästa avsnitt så fortsätter vi det här. Så den vill kolla på detta avsnittet. Hej då. Och bye.